Under tisdagen avslöjade Spotify vilka artister som svenskarna lyssnat på mest under 2018. I topp ligger Avicii som den mest spelade artisten i Sverige. Avicii, som i våras gick bort, fick många fans att sörja, och den mest spelade låten i Sverige är Aviciis låt Without You. Efter Avicii toppas listan av Post Malone, Hovet, Ed Sheeran och Drake. Internationellt är Drake den mest spelade artisten i världen under 2018 och han tar även hem priset som den mest spelade artisten någonsin. Den mest spelade kvinnliga artisten är Ariana Grande, och i Sverige toppas Sia den listan, följt av Dua Lipa, Molly Sandén och Veronica Maggio.